Och en jättestor eloge till er naturligtvis som har kommit hit idag. I kylan och problem med väder och så vidare. Ni är hjärtligt, hjärtligt välkomna till den här matchen Blåvitt mot Ljungskile. Och som ni vet idag så kommer spelarna spela i den nya matchtröjan. Som naturligtvis finns till försäljning här bakom huvudläktaren. Och ni som är på bortre sidan kan gå bakom bålet runt mot Vallalavadets parkering där borta. Vi är oss redo, snart skiner Poseidon. Nu sitter vi faktiskt kvar här inne i värmen nu och här har jag ingen mindre än ursätt landslagets förbundskapten Jörgen Lennartsson och du är väl med och håller på lite med A-landslaget, eller hur? Ja, jag har första hand ursätt, men jag hjälper Erik lite grann med lite grej också. Och hur kommer det sig att du står här ute i kylan idag och tittar på matchen då? Ja, det är ju en intressant fotbollsmatch. Det är ju alla fotbollsmatcher på något sätt i och för sig. Men framförallt så har vi ju koll på våra U21-spelare nu inför våra matcher som är mot Portugal här den 2 juni. Se lite grann hur det ser ut där. Vilka är det specifikt som du tittar på då? Ja, vi tittar ju på alla spelare kan man säga som är födda 88 eller senare. För de är ju aktuella då. Och nu är det väl kanske första matchen här i år så blir det väl kanske mycket de som har varit med under hösten då som är mest aktuella då. Då är det ju Blåvets fall så är det ju Erik Lund och Per Eriksson framförallt då. Men vi tittar även på Jakob och Sana och så vidare. Alla som... Ja, en sån som Tobias Sana. Hur ser du på honom egentligen? Hur mycket har han utvecklats och vad kan det bli av honom? Ja, han har ju en bit kvar upp än. Men om han kommer in här nu och får börja spela ordinarie allsvenskan så är det ju en spännande spelare. Framförallt har han ju intressanta internationella egenskaper då. Man är kvick i fötterna och bra igen mot den och det är alltid intressant. Men som sagt, han måste in och spela kontinuerligt i Blåvitt först innan han blir aktuell för landslaget. Men vi följer honom. Du har ju en del spelare som sagt från Blåvitt. Robin och Sebastian är skadade och inte med här då. Men hur ser du på det jobbet som Blåvitt gör med hela föreningen och vad är det de gör som är så bra? Nej, det är ju många bra saker som de gör. De har ju en kontinuitet i sitt ungdomsarbete hela vägen kan man säga från 7 år uppåt som är bra.
Det är många klubbar som man är, och det som Blåvitt kanske har haft mest framgång med, som många andra klubbar haft problem med, det är ju framförallt det här sista steget som är det svåraste steget, att få de här talangerna även in i A-laget och spela i A-laget kontinuerligt. Och det har ju Blåvitt gjort väldigt, väldigt bra då. Så att det är väl många olika saker som de gör bra, men inte minst det. Ja, vi tackar för denna intervjun med Jörgen Lennartsson och önskar lycka till med U21-landslaget. Tack detsamma. Kanal Glenn, tillbaka efter matchen här med William Ataşka. Det är det rätt uttalade namnet? Ja, ungefär. William Ataşka det. Attachikade. Du fick hoppa in någonstans runt 70:e minuten där. Kommer in och gör mål efter en halv minut bara. Hur kändes det egentligen? Ja, precis. Det var kul att få göra mål. Det var inte det snyggaste jag gjort precis. Det var, jag vet inte vad det var, Kalle som lyckades och lämnade målvakten i tur och så petade in den bara. Och du åker med till Cypern nu antar jag framöver här också? Yes, vi åker ikväll. Hur ser det ut annars för dig framöver i A-laget här? Är det A-lagskontrakt på gång eller kör du på med U-lagskontrakt? Just nu har jag utropskontrakt då, men jag slåss ju såklart för ett A-lagskontrakt. Men det är en bred trupp, det är en bra trupp, så får vi se vad som händer framöver. Jag måste ju prestera också. Och så var det kul att få göra mål idag också. Vilka bitar annars kan du utveckla, fortsätta utveckla i ditt spel? Mitt huvudspel framförallt, där måste jag höja mig. Sen är det ju rutin, man har inte det precis. Få mycket matcher, få mycket matchrutin och sånt. Ja, det är bra, lycka till framöver. Tack så mycket. Ja, Erik Lund, till att börja med, det var ett riktigt jävla mål du gjorde där. Ja, det var en fin tåpaj. Vad hände egentligen, var kom det ifrån? Nej, det har ju hänt förut. Helsingborg. Nej, men jag gick förbi någon gubbe och så hittade jag ingen att spela. Så tänkte jag, fan, jag får prova. Och så gick det bra. Vad tycker du annars om eran försvarsinsats idag att spela med Risp på Kalle och Hjalmar? Det är lite gamla linjen och så är det du som är ny då. Ja, jag har väl spelat ganska mycket med Hjalmar i alla fall. Men nej, det funkar bra. Känns som vi behöver inte försvara oss så himla mycket idag. Liksom det, tycker vi äger matchen ganska bra, ganska stort och kommer till många bra chanser. Börjar ni känna er samspelta nu i hela laget inför att allvaret börjar om ett par veckor? Ja, det tycker jag. Kroppen börjar bli lättare och lättare också, så man orkar springa mer. Och det blir inte lika många felbeslut som det blev i början då, och de nya börjar komma in i laget bra. Och nu väntar en vecka på Cypern också. Det måste kännas skönt att komma bort från det här. Ja, fan. Vad är det? En meter snö ute nu. Kommer ju knappt fram med bilarna. Så nej, det ska bli riktigt skönt. Ja, lycka till på Cypern och framöver här, Roland. Ja, tack så bra. Tack så bra.